Okej, nästa. Ligger punkterna A, 2 och 5 där. 2 och 5. Utan en punkt där. 2 och 5. Där punkten. 1, 0. 1, 0, den punkten. Och sen har vi 0 och negativ 5. Den punkten. Längs en rät linje. Rita punkterna i ett koordinatsystem och undersök. Ska vi titta. Vi sätter in en linje där mellan alla tre. Eller två, räcker med två. Så ser vi att den går genom B också. Det betyder är rätt. Okay? Ja, är svaret i A. För B, dra nu en annan rät linje genom punkten A. Genom punkten A. Som Så att linjen skär negativa x-axeln. I vilken punkt skär linjen i axeln? Okej. Vi kan titta på, det finns ju möjliga svar här. Om jag börjar med ett där. Okej. Negativa x-axeln. Det finns också en annan variant. Två där. Okej, en annan variant. Fyra där. Och sex där. Jag har gjort bara så här. Ser ni att i vilken punkt skär linjen i axeln? Ja, det här är tiden. Positiv, mer än ett noll. Mer än ett noll. Aldrig går negativ. Okej, därför att om jag skulle gå igenom origo, det här, den går igenom origo, där. Så. Den där går igenom origo. Och resten är ju ovanpå noll, alltså i e-axeln. Ovanpå x-axeln. Det betyder i är mer än noll.